Vad gör du? Sexchattar du? Ella, va? Carl! Det här är internet och där måste man försköna. Tjena, jag är en hot babe på 29 jordvarv. Det hjälper inte om du tror det. Jag var på dejt. Va? Nu så, bra Ella! Ella! Cesar. Eller ska man krama sig? Vad är sensuellt för dig? Hur får man det att funka? Har du lasögonfransar? Ja, just det. Jag lånade av en kompis. Det är inte många män i den här branschen som skulle stå ut med en kvinna som chef. Jag är inte som alla andra män. Du har väldigt vackert hår. Tack. Nu ska hon liksom vara med mina barn. Du är mina barn också. Jag visste det. Så jävla pinsamt. Du är ju helt jävla desperat. Om du tar hem någon, då flyttar jag.